Ja, så det var en framgångsrik nykomling det. Agneta Fältskog gick rakt in på tredje plats med Jag var så kär. Hej och grattis Agneta. Tack så hemskt mycket. Det var väl skoj? Det var jättekul. 17 år och rakt in på tredje plats. Det är väl, ja, jag behöver inte fråga om det är din största framgång hittills. Det är det. Faktiskt. Men du har börjat tidigt. Du har sjungit i orkester sedan du var 15 ungefär, va? Ja, det var jag. Vad är det för orkester? Bernt Engels orkester från Huskvarna. Och du bor alltså inte i Huskvarna men i Jönköping? Jönköping, ja. Är du född där också? Ja. Hur och när började du med låtskrivande? Ja, när jag var 6-7 år började jag. Så smått. Vad var det för sorts låtar då? Det var en sån här barnvisor. Ja. Det är det inte nu längre, för nu handlar det om kärlek. Ja, nu handlar det om kärlek. Ja. Jag var så kär heter din debutmelodi, ja, på Svensktoppen. När gjorde du den? Ungefär för ett år sedan. Och vid vilket tillfälle? Har den någon historia bakom sig? Det har den väl kanske. Men den behåller du för dig själv? Ja. Okej. Okay. Ja. Och det är din första skiva? Det är det, ja. Som alltså slog så bra direkt. Det var jättekul. Mm. Kommer det fler skivor nu efter det här? Det kommer det. Jag har redan spelat in en till. Och den heter? Utan dig. Har du några egna förebilder inom schlagersångarfacket? Du menar någon som jag tycker väldigt mycket om? Ja. Det har jag. Jag tycker mycket om Gunnar Wiklund. Ja, och på kvinnosidan? Anita Lindblom. Ja, henne ska vi höra strax för hon kommer närmast före dig på listan. Ja, då. Mm. Ja. Och jag säger tack till dig Agneta. Ja, tack ska du ha själv. Tack och lycka till i fortsättningen. Ja, tack ska du ha. Tack. Hej. Hej. Hej.